Pike Hero 2016 presenteras i samarbete med Catch with Care, Costa, Minn Kota, Mercury, Gunki, Alumacraft och Westgear. Jag heter Matilda Lejon och det här är Pike Hero 2016. Mina damer och herrar, varmt välkomna till avsnitt 3 av Pike Hero 2016. Nu är de 12 duktiga sportfiskarna som gick vidare från uttagningen på Sportfiskemässan samlade vid Big Fish Sweden i Lake Sibu, där en tuff sluteliminering väntar. Nu ska deltagarna få visa att de klarar av en rad praktiska moment, och när slutelimineringen är klar och juryn har gjort sina beslut ska 12 sportfiskare bli 4 Pike Hero-finalister. Nu kör vi! Välkomna till Big Fish Sweden och Lake Sibu. Tackar så mycket. Tack. Ni är ju här för att ni har visat jättebra teoretiska kunskaper i gäddfiske. Idag är vi här för att vi ska omsätta en del av de här kunskaperna i praktiken. Vi kommer att utsätta er för några praktiska moment, och i slutet av den här dagen så kommer 6 av er att få lämna tävlingen. Och 6 stycken kommer gå vidare och tävla om att bli Pike Hero. Innan vi börjar så ska vi visa er vad ni tävlar om. Det är båt eller? Nej. Det är en båt, ja. Jag trodde inte det var sant. Det var en helt sjuk känsla. Man blev liksom i chocktillstånd. För det där är liksom utrustning för ett liv, känns som. Det här, det är 2 stycken Alumacraft 1436 John Boats. De är utrustade med den senaste tekniken från Humminbird. De har frontmonterad elmotor och drivs som ni ser av en 6 hästars förbränningsmotor från Mercury. Ja, det var en helt sjuk känsla. Jag hade aldrig förväntat mig att det skulle vara 2 stycken sådana båtar vi tävlar om. Jag har ju sparat en båt själv nu, en lite större båt, på en båt hemma, så det skulle vara sjukt härligt att vinna. De är fullt bestyckade också med kompletta fiskeutrustningar från Gunki och CVC. 2 av er kommer lämna Pike Hero med varsin sån här ekipage. De här 2 ekipagen är tillsammans värda 200 000 kronor. De kommer alltså skänkas till vinnarna. Checka de här spön. Nu är det krig. Kolla spön. Och på grejerna. Synergi liksom. Ja, jag är skittaggad och lite nervös. Men det ska man ju vara. Så ja, det känns bra. Hej allihopa! Hej. Välkomna! Skönt att se er allihopa igen här. Har ni hunnit fiska någonting innan? Ja. Har ni känt att ni är nästan ute och tränar nu när ni är ute och fiskar gädda, eller hur känns det? Ja. Det är bra det. Jag har hört också att jag har fått reda på att någon har ringt Sean Gäldsten också och frågat om tips för fisket i Lake Sibu. Är det någon som vill säga vem det är som har ringt? Det är du. Och det är ju faktiskt väldigt bra gjort. Och det gäller ju mycket inom fisket, särskilt när man kommer till nya vatten, att försöka vara lite extra kreativ och leta efter tips på alla möjliga håll och kanter. Så stort plus till dig. Då är det ju dags för det första praktiska momentet efter nu när ni vet vad som står på spel. Och kasta långt kan ju vara bra om man vill nå någonting som struktur som är långt ut, eller att man behöver, många gånger när man fiskar från båt så kan man ju behöva täcka mycket vatten. Det kan vara en framgångsfaktor. Så det ni ska göra är att ni där ska stå här 4 av 4 och så ska ni kasta på en given signal så långt ni kan med den här utrustningen. Men ni kommer få ett provkast innan det riktiga kastet ska göras. Vad är bra teknik då för att kasta långt? Ja. Var rätt så kvick på den här snärten. Snabb och snärtigt. Jag tycker bra kast ska vara lite som ett så här samurajhugg nästan. Man börjar lite långsamt och sen snärt liksom nästan, att man har ett distinkt stopp
så klingan liksom får skjuta iväg betet. Det tycker jag är ett bra kast. Så det är ju någonting som är värt att tänka på kanske när ni går ner också. Då var det alltså dags för det första praktiska momentet. Och nu gäller det helt enkelt att kasta så långt man bara kan. Jag tycker det gick rätt så bra. Provkastet gick så där. Jag fick inte ut det lika långt som jag ville. Och det riktiga kastet gick bra, men jag hade för lite snärt tror jag i själva kastet. Det var bra. Det första var ju dåligt för då gick hela alltet av. Ja, fan. Jag hade nog nu den här, vad heter det, här bromsen lite för löst. Centrifugalbromsen. Men det hjälpte inte så mycket. What? Det gick inget bra. Jag kan min egna utrustning, men med nytt så jag testade lite innan. Jag fick ett väldigt bra kast med fart i betet och fart i spöet, så det var ett riktigt bra flexkast. Så den gick riktigt bra. Jag tycker testkastet gick rätt bra. Jag tog rätt lugnt. Jag hade rätt jämnt tryck på spolen när jag kastade. Alltså första kastet, det gick inte så jättebra. Jag fick trassel, men andra kastet det gick mycket bättre. Jag fick ut det, fast inte så långt. Men jag fick det felfritt i alla fall. Testkastet gick pissdåligt. Men sen på det riktiga kastet gick det lite bättre. Jag är fortfarande inte så jättenöjd, men... Ja, det gick ganska bra. Jag skulle vara lite högre kast liksom, men det var lite snäv vinkel. Men det gick ganska bra, så jag tog det lite lugnt. Jag fick iväg betet då. Det var planen och det gick hem. Alldeles nyss hade ni distanskastning och det tyckte jag att ni gjorde väldigt bra. Trots motvind och lite press. Nu ska vi pröva en annan tävlingsgren. Ibland när man fiskar så har man lite hinder. Trägrenar som ligger i vattnet, gluggar i vassen som man gärna vill slicka betet vid. Och då gäller det att kunna träffa prick. Därför ska vi nu testa och se hur duktiga ni är på er pricksäkerhet. Ni kommer få ett varsitt kast i tävlingen och ett testkast. Var lite försiktiga med testkastet och känn på utrustningen, så kommer det nog gå bra. På era platser, är ni redo? Kör vi! Nu är det alltså barnens precision som ska testas, och för att göra det ska de försöka pricka en frigolitplatta som ligger utplacerad cirka 25 meter ut. Där jag brukar fiska så är det inte jättemycket pricksäkerhet, men lite. Och sen är det ju ofta med haspelutrustning. Jag fiskar mest typ pelagiskt hemma och så vi är inte i så stort behov av precision direkt. Jag är väldigt van vid att försöka pricka trånga utrymmen, för jag fiskar mycket åar och sånt och kastar in under grenar, och det är mycket träd i vattnet. Och, ja. Första kastet kom ju lite snett vänster om plattan då, så andra kastet tänkte jag gå lite åt höger, men gick lite för mycket så gick den lika långt på högersidan då. Första kastet så tänkte jag inte riktigt på att vinden tog betet, så då kom jag lite i sidled. Medan andra kastet så läste jag av vinden och kastade lite på andra sidan så att den kom in perfekt vid plattan. Den ja. Snyggt! Om man ser en vass glugg eller något då, så vill man ju gärna pricka just den så. Ja, ganska allt. Vi brukar ofta fiska typ marer och så här vassgluggar, så ganska pricksäker måste man vara. Första kastet tänkte jag att jag skulle lägga lite högre och hoppas att vinden tog ner den. Den kom lite för långt. Men det andra gick det bra, för jag kom bara lite en bit jämta. Den ja. Nej, vad nära! Ja, jag brukar fiska rätt så mycket i en å hemma hos mig, så jag är rätt så van att kasta mellan stockar och stenar och sådär. Men nu gick det inte så bra för mig, för att vinden var ju rätt så hård, eller inte så jättehård, men det gjorde skillnad. Ni kastar jättebra. Det märks att när ni inte måste ta i för att komma långt så slappnar ni av, tar det lugnt och kastar jättebra. Några av er träffade faktiskt till och med frigoliten som låg där ute. Och jag måste kolla en grej. Oskar, du var ju en av dem som gjorde det, eller hur? Ja. Jag ser att det skymtar fram någonting. Vad har du gjort här? Kan du dra upp tröjan? Ja.
Har du gipsat handen alltså? Ja. Och ändå träffade du? Ja då, jag känner inte av det när jag fiskar. Vilken tur! Nästa moment så kommer du nog inte heller känna av det, för nu har det blivit dags att återvända till teorin. Ni ska få göra ett skriftligt teoretiskt prov. Så det går vi vidare till. Åh nej, inte ett skriftligt prov. Det var de nog inte helt beredda på. Ja, nu har vi ju fått se vad ungarna kan hittills. Och så här långt, har du någon personlig favorit? Jo då, det finns nog några stycken faktiskt favoriter. Men det är en tuff tävling. Alla är ju liksom, det finns ju en anledning att de är här. Så att konkurrensen är ju hård. Den var hård redan på Sportfiskemässan. Och den har ju inte blivit mindre hård nu. Men det finns några favoriter, det har det absolut gjort. Hur har de utmärkt sig för dig? Varför har de blivit favoriter? Tittar vi, det är väl en helhetsbild sådär, som på något sätt, det handlar inte bara om som på distanskastning att kasta längst eller precisionskastet, att pricka mitt på frigolitbrädan, utan det är ju liksom hur man hanterar utrustningen, hur man för sig, hur man snackar lite, och det är ju mycket som händer runt om som man kanske faktiskt inte heller ser i kameran. Och sånt väger man ju in också. Nu ska jag inte hålla kvar dig här längre. Du ska få gå och instruera ungdomarna. För nu är det dags för ett skriftligt prov. Så får vi se vad de kan. Nu sitter vi här och så har ni fått framför er ett test. Ett test som för er är väl ganska viktigt. För det här är ju sen efter det här testet är gjort så kommer vi komma fram till en punkt där några av er ska lämna den här gruppen. Och det handlar om att när man fiskar så gäller det att hålla koll på läget. Att ha strategier, att veta lite vart man kanske är, koll på biologi och topografier och sådär. Och många gånger är det ju det som är också avgörande för om man kommer fånga fisk eller inte. Och just de här kunskaperna är ju väldigt viktiga att ha, till exempel när man kommer till en ny plats som Sibbo. Så när ni nu sätter er och fyller i de här testen, tänk väldigt noga på hur ni svarar. När ni är klara sen så slår ni ihop boken och sen så kommer ni att lämna det till mig. Varsågoda och lycka till! Då ska vi ta reda på hur det ligger till med deltagarnas teoretiska kunskaper. Det här är det sista momentet innan 6 deltagare måste lämna oss, så det gäller att tänka efter noga. Om du själv vill göra provet kommer frågorna här och de rätta svaren finner du på www.kanalgratis.se/pikehero. Fråga 1. Ungefär hur många tänder har en gädda? Är det 1. 60-70 stycken? Kryss. 600-700 stycken? Eller är det 2. 6000-7000 stycken? Fråga nummer 2. Hur många romkorn kan en stor gädda bära på? Är det 1. Flera tusen? Kryss. Flera 100 000? 2. Flera miljoner? Fråga 3. Vem är oftast störst? Är det 1. Gäddhonan? Eller kryss. Oftast lika stora? Eller är det 2. Hanen? Fråga 4. Vad kallas det organ som gäddan uppfattar rörelser och vibrationer med? 1. Hörselgången. Kryss. Ögonloben. Eller är det 2. Sidolinjen? Fråga 5. SM i gädda arrangeras varje år i Sverige. Tävlingen har 17 deltävlingar som sedan mynnar ut i en final. I vilken stad hålls finalen? Här finns det inga svarsalternativ, så ungdomarna får skriva på en tom rad. Fråga 6. Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund, Sportfiskarna, arbetar för att det ska finnas mycket fisk i rena vatten och representerar oss som fiskar. Hur många sportfiskare organiserar förbundet? Är det 1. Ungefär 55 000? Är det kryss? Ungefär 5 500? Eller är det 2. Ungefär 550 000? Fråga 7. Gäddfeber är som bekant ett av världens bästa gäddfisken dokumenterade på film, då hela 22 gäddor över 10 kilo fångades på kamera. Ett bete fångade samtliga fiskar. Men vilket var betet? Här finns det heller inga svarsalternativ, så de skriver än en gång på tom rad. Det var alla frågor och som sagt, alla de rätta svaren finns på www.kanalgratis.se/pikehero.
Nu är det dags för juryn att rätta proven och sedan besluta vilka som ska få stanna och vilka 6 deltagare som tyvärr måste lämna oss. Hur ser det ut? Anton Molin. Han hade 6 av 7. Anton Molin, det var ju bra. Vad missade han för frågan? På gädda-SM. Han har skrivit Blekinge. Nu är jag hård, va? För det är ju Karlskrona. Vad var frågan? I vilken stad? Ja, Blekinge är väl ingen stad? Nej. Men det är inte dåligt ändå. Nej, 6 av 7, det var bra. 6 av 7. Och du har där då? Ja, jag har ju Gustav Gras här. Han har ju 6 av 7. Det tyckte jag var bra, men han satt ju och funderade. Han tog sig tid. Ja, han satt kvar och ja. sa det också. Ja, det kändes... Vad bommade han på något då? Han missade på hur många tänder en gädda har. Ja, okej. Han skrev då att 60-70 tänder. Ja, det är lite lite. Det är lite lite. Han kanske räknar på dem han har krokat och lyckats rycka ut ett par i mothugget. Det vet man ju inte. Nästa, Petter Holgersson. Ja. Han har 3. Petter är ju yngst i tävlingen också. Så att det får man ju ha med lite också, tycker jag. Ja, på ett sätt, sådär. Vi har ju ett ganska stort spann i tävlingen. De är ju mellan 10 och 15. Andreas Seger, han har också 3 av 7. Så det var inte... Okej. Det var ju nästan lite förvånande det då. Ja, det var en rätt stabil snubbe annars, tycker jag, som bygger lite egna beten. Och... Ja. Sen har Edvin, han har 6 av 7. Och har bommat också då på romkornen. Hur många romkorn en gädda kan ha. Överlag bra det här, måste man ju säga, verkligen. Det kommer bli en ganska så tuff uppgift att faktiskt välja ut 6 stycken som inte ska gå vidare. Men det måste vi göra. Ja, det blir tufft faktiskt. Missa inte chansen att träffa Kanal Gratis och Pike Hero-deltagarna och se det sista spännande avsnittet tillsammans med oss på Sun City Predator Show i Karlstad den 10 september. Mer information hittar du på www.kanalgratis.se/Pike Hero. Nu har dagens första moment kommit till slut och det är dags att vi ska ta reda på ett resultat. Men först ska jag gå och kolla vad de tror, om de går vidare eller inte. Kom. Är du nervös? Ja. Det är kanske en ganska lätt fråga. Hur många är nervösa här upp med en hand? Ja, det var hela gänget. Men jag vill ändå gå runt och höra lite här, så tar vi den här vändan. Vad är du mest nöjd med över din prestation idag? Ja, att jag fått lära känna nya kompisar. Och så, ja, sen är jag nöjd med det mesta. Är du nervös? Ja, lite. Varför? Man vill ju vinna båtarna, så det var ju rätt schysst där. Hur ändrade stämningen i gruppen efter att ni fick reda på att det var båtar med tillbehör ni skulle vinna? Ja, man blir mer tävlingsriktad, tror jag. Märker du av det på något sätt i gruppen? Ja, alla vill vinna, jag vet inte. Kanske lite spänt. Ja, jag är i alla fall jättespänd, så jag tycker vi ska ta reda på vilka som har gått vidare. Det är ju liksom hårt. Nu är det... Jag har ju svårt för sånt här, för jag tycker alla är så fantastiskt duktiga. Alla har inte tillräckligt åldern inne faktiskt, tycker jag. Nej. Så därför skulle jag vilja byta ut och plocka tillbaks de här 2 killarna som jag vet har pannben och som har varit ute och kämpat i hårt väder. Jag kan säga, jag tycker att det var synd med provet. Och det blir man ju lite port. Det där är ju lite en utav mig. Jag gillar liksom hans... Han har en skön, lugn stil och sen så gör han lite egna beten. Vilket jag tycker också visar att man har lite tänk kring fisket. Och... Han ryker tyvärr. Varför det då? Det är samma där. Jag har 6 stycken som jag tycker var lite mera outstanding. Eller egentligen har jag 8 stycken som jag tycker är outstanding. Och där blir det svårt att välja. Det här är inte lätt alltså. Han åker också. Håller du med om det här nu? För jag håller inte riktigt med om den här. Nej, jag håller inte med. Ja, men vi börjar. Stefan plockar ut om jag tycker. Ja, jag håller inte med riktigt kanske heller här. Nej. Sen kan jag vara lite tveksam till i kastmomenten. Om man kastar och så får man ett skatbo och sen får man en ny utrustning och så får man skatbo igen. Då kan jag liksom tänka sig, är det nästa Pike Hero? Ska man gå vidare? Ny utrustning, motvind, press, kamerateam som står och tittar. De fick ju ändå liksom ett testkast och skulle ställa in bromsarna och fick känna på grejerna. Sant. Ja, det är verkligen inget enkelt beslut som juryn har framför sig, men 12 deltagare ska nu bli 6. Och till slut är juryn i alla fall någorlunda överens om ett beslut.
Vi kör på de här. Ja. Är vi överens? Ja. Jag och Pontus är överens. Ja. Ja. Det får bli så, det är tyvärr. Ja. Alltså, det... Vi röstar, Sverige är demokratiskt. Ja. Demokrati, det är ett sätt att förtrycka majoriteten och förtrycka minoriteter, Ja, så är det. Så är det. Ja, jag har ju frågat lite nu hur de tror att det har gått för dem själva. Men vem tror du kommer gå vidare? Jag har svårt att säga, men alla är så pass duktiga. Alla har tagit sig hit, så det kan ju bli upp till juryn nu. Ja, det är som ni ser väldigt hård konkurrens. Så nu tycker jag vi ska lyssna på juryn och se vilka av de här som verkligen har gått vidare. Tjena grabbar. Hej. Först vill jag bara berätta att ni har varit superduktiga, hela gänget. Tack. Det här har varit faktiskt en av de svåraste uppgifterna jag har haft i mitt liv. Att plocka ut 6 stycken av det här gänget. Jag kommer läsa upp 6 namn. Är ni med? Första namnet. Anton Leppinen. Gabriel. Gustav Grass. Edvin. Adrian. Och Viktor. Välkomna fram. Ni har gått vidare i Pike Arrow. Alltså när jag hörde mitt namn, alltså jag blev bara chockad. Och så kollade jag runt så här och tänkte så här, finns det någon annan som heter Edvin i gruppen? När jag hörde mitt namn så då var jag sjukt glad. Det var helt otroligt att jag gick vidare av alla de här duktiga fiskarna som faktiskt är kvar. Fantastiskt bra jobbat allihopa! Och framförallt Viktor, Edvin, Anton, Gabriel, Gustav och Adrian som alltså har gått vidare till nästa del i slutelimineringen. Bra jobbat, även av er som inte gick vidare. Jag är helt säker på att det inte var sista gången vi fick se er. Nästa vecka ska vi ta oss ut på sjön då deltagarna ska ta sig igenom en utlagd bana med förbundna ögon. Du styr honom nu. Ja. Det ska knytas knutar och skrivas fler prov för att ta reda på vilka 4 deltagare som är mest lämpliga att gå vidare till finalen i Pike Hero 2016. Glöm inte att prenumerera på kanalgratis.se så ni inte missar nästa veckas avsnitt som släpps på lördag klockan 21. Jag heter Matilda Lejan och det här är Pike Hero 2016. This could be